Jag vill dela med mig av tre stycken drillar på ett ämne som många golfare inte riktigt funderar över att de faktiskt har problem med någonting som jag tycker är väldigt, väldigt vanligt. Ofta får se på mitt lektionstid är spelare som ifrån den här positionen är så sugna på att svinga den här golfklubban så långt bak att på vägen bak någonstans så börjar vi resa oss upp. Antingen i form av underkroppen reser sig eller att överkroppen reser sig eller att vi får båda delar. Lite resning eller lite höjning har jag egentligen inga problem med, men du kommer se en tydlig skillnad om jag reser mig och bibehåller böjningen framåt mot om jag helt och hållet kommer ur min uppställning och så vis härifrån tappar hela kontakten med underkroppen. Och egentligen det vanligaste problemet vi kommer se ur det här läget är naturligtvis väldigt mycket armar och händer och det blir svårt att få med sig hela paketet så att säga. Så dagens tre drillar fokuserar just på det här. Nummer ett, en klassisk men väldigt, väldigt effektiv övning och tanke. Om jag nu tänker mig att jag vill ha mitt axelplan pekandes ner mot bollen när jag har svingat upp, då kommer du se att min vänstra axel eller min främre axel kommer att gå ner, min bakre axel kommer att gå upp och det hjälper till att få det här axelplanet att luta. Jag ska vara tydlig och säga att jag vill inte ha den här lutandes rakt ner mot bollen, men i alla fall någon meter framför mig, det är vad jag verkligen skulle vilja komma åt. Kan jag lyckas med det, då har jag en jättebra start. Så ett par svingar, jag verkligen känner att min främre haka tas ner under, inte min främre haka, min främre axel tas ner under min haka. Och du kommer se att om jag kan bibehålla huvudet stilla därifrån kommer det hjälpa mig att verkligen hålla kontroll på min lutning framåt över bollen och på så vis hamnar jag i en god position. Det ska mycket till därifrån för mig att komma in under hakan och samtidigt resa mig ur positionen. Så axel under haka på vägen bak och när jag nått dit så känner jag att jag verkligen har fått ut så mycket som möjligt av min rotation. Ja, men då ser vi till att helt enkelt slå bollen så bra vi bara kan. Så axeln under hakan. Hjälper mig ofta att bibehålla positionen på vägen bak och därifrån naturligtvis använda mer av kroppen på vägen fram. För drill nummer två kommer jag använda mig av en siktpinne som hjälpmedel bara för att förtydliga vad det är jag vill göra. Eller vi säger till och med 1,5 meter bakom bollen jag ska slå. På ett lutande plan, precis som jag vill svinga mig. Och som du kanske ser så är den väldigt överdriven upprätt just nu. Bara för att förtydliga vad det är jag vill komma åt. Så härifrån svingar jag bak. Känner att jag matchar axlarna med pinnen. Matchar ögonens lutning med pinnen. Och ett par svingar där jag känner att jag tittar bak. Matchar med pinnen. Tittar bak. Matchar med pinnen. Och därifrån försöker slå bollen med samma känsla. Och den tredje och sista övningen för att verkligen hjälpa dig med lutningen av kroppen innebär att du helt enkelt släpper klubban en liten stund och istället fokuserar på hur din kropp faktiskt rör sig. Så jag lägger ner klubban framför mig här och sen kommer jag vilja att du ställer upp dig mot bollen med din uppställning som att du håller i en klubba. Härifrån tar vi armarna ut längs sidorna så jag ser ut lite som ett flygplan i det här läget. Och det jag kommer vilja göra är helt enkelt härifrån ta en baksving så jag känner att min kropp rör sig som en baksving med min främre arm kommer jag vilja ha ner mot bollen. Min bakre arm kommer jag vilja ha upp mot himlen. Vad gör det här? Det tror jag du ser ganska naturligt. Påminner det mig om att okej. Vänster arm ner mot bollen. Vänster axel ner mot bollen. Höger arm upp mot himlen. Höger axel upp mot himlen. Och per automatik kommer jag härifrån få kontroll på hur jag är lutad. Så att ett par rörelser jag känner mig att jag använder flygplanet för att komma till en bra topposition. Vänster hand ner mot bollen. Höger hand upp i luften. 1, 2... Kör 3. Därefter tar vi upp klubban. Försöker ha samma känsla när vi nu svingar golfklubban. Så att jag tänker mig att den där axeln går ner mot bollen. Perfekt. Så slår vi och ser hur det känns. Tre riktigt bra övningar för att få koll på våran topposition. Och ärligt talat, oftast kommer det handla om hur vi håller ner överkroppen. För min underkropp kommer reagera väldigt mycket på hur jag rör överkroppen. Håll koll på det och det kan verkligen hjälpa dig att slå riktigt bra golfslag. Jag hoppas att du tycker om det jag gör här på mxbgolf.se och jag hoppas att du vill följa med mig på den fortsatta resan med mxbgolf.se. För att inte missa någonting rekommenderar jag att du prenumererar på YouTube-kanalen, vilket du gör här under. Kostar ingenting och ger dig en uppdatering så fort jag laddar upp någonting nytt. Så länge, för tack så mycket för att du har tittat. Lycka till med träningen och kör hårt.